I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kamebornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kamebornia podcast. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Kamebornia podcast. Jag sitter här i skogen och stickar igen. Det är en härligt mild höst där det är skönt att sitta ute och sticka i ylletröja fortfarande i mitten av oktober. Det är fint. Och det jag stickar på just nu det är en socka i den här Opal Mystery Knit-along som jag har, Opal Mystery Sock Knit-along som jag har tillsammans med Opal 19, Marie som har Opal 19. Och därför stickar jag i opalgarn och just den här sockan stickar jag i ett sånt här flerfärgat garn. Jag tror att jag satt och stickade på den i förra avsnittet också faktiskt. Men då hade jag inte kommit så här långt. Nu har 2 ledtrådar släppts och det är själva benet och hälen. Och det här är, eller skaftet heter det väl på svenska, och hälen. Det här är den lätta varianten för att mönstret släpps ju ledtrådar, en ledtråd varje torsdag under oktober. Och sen efter oktober så kan man ju såklart sticka hela sockan i alla fall. Men det är lite spännande när man bara får en ledtråd i taget. Och det är roligt att se alla olika färger, val växa fram hos er som är med i Facebookgruppen Kamebornia Knit-along till exempel, där vi delar inspiration, och på Instagram under hashtag Opal Mystery Sock. Men varje ledtråd kan man göra i en lite enklare eller en lite mer avancerad variant för att den här knit-alongen ska passa så många som möjligt, både de som kanske är nybörjare och de som är lite mer avancerade, eller man kanske är avancerad men vill göra något enkelt. Det är en bra bassocka i alla fall, där jag tycker att hälen sitter väldigt fint och hela sockan sitter bra, och den är i flera storlekar också. Och som sagt så finns det många olika valmöjligheter som man bygger sin egen socka. Och den som jag sitter och stickar på här gör jag ju då i ett flerfärgat garn med en enfärgad mudd, häl och tå. Men sen så finns det den lite mer avancerade. Jag kan ju visa den första ledtråden. Jag ska visa nog bara den första här som jag själv håller för, det som är under. Där kan man välja om man vill ha 2 eller 3 färger. Man kan ju välja muddfärgen på 2-färgstickningen. Men man kan också välja en tredje färg som jag har gjort här. Så är det ett flerfärgstickat mönster här. Så det beror lite på vad man
ute efter och vilken svårighetsgrad man vill ha och så. Man är van att sticka med 2 färger eller inte samtidigt. Den här enklare modellen kan man ju sticka med bara en färg också om man vill. Eller så har man 2 så att man har en matchande eller kontrasterande färg på mudden och hälen och tån. Ja, det satt jag och stickade på just här nu. Men jag har så mycket annat roligt att berätta om också. Till exempel så är min kofta klar som jag har på mig. Den måste nästan vara världsrekord för mig i hur lång tid det tog att sticka en kofta. 1,5, närmare 2 år. Med många långa pauser. På grund av både mitt liv och hela världen har varit upp och ner. Jag planerade ju den här koftan när jag kom hem från Norge 2020 i februari. För att då var ju tanken att jag skulle till Toscana och hålla en stickretreat tillsammans med Britt Arnild i april 2020. Som vi alla vet så blev det ju inte så. Men då var min plan att den här koftan skulle vara min kofta att ha med mig till Italien. För jag tyckte den skulle passa det här blåa som en komplementsfärg till de tegelfärgade taken i Toscana. Så jag satte igång med liv och lust och kom ganska långt redan där under förvåren 2020. Men sen hände det så mycket saker så att jag tappade min stickmojo och jag behövde bara koncentrera mig på mina mönster som jag skulle släppa och så. Men nu har jag tagit upp det igen och bara räserstickat ärmarna som var det som var kvar, eller 1,5 ärm var det som var kvar. Och nu är koftan färdig och jag tycker så mycket om den så att jag vill bara liksom mysa in mig i den. Och ja, det roliga är ju att det kommer att bli retreat av till våren med största sannolikhet. Vi får väl hoppas det. Man peppar peppar tar i trä som man brukar säga. Planen är i alla fall det. Och då ska ju den här få följa med. Såklart. Men just nu så är den med mig här i skogen och vid havet och hemma i soffan. Och en riktig mysig höstkofta att ha det skönt i. Det är Ölands Ullcentrums 3-trådiga garn som jag tycker är så himla mjukt och härligt och ull. Liksom, det är en sån härlig ull. Jag tycker om det här garnet. Och det blev en bra kombination. Det passar bra till flätor. Jag tycker väldigt mycket om flätstickning. Och jag har ett annat flätprojekt som är precis i startgroparna som jag tänkte berätta om. Som jag ska sticka i det här härliga garnet som är ett tweedgarn. Det är från Brooklyn Tweed, Shelter heter det. Och just mitt kommer från Makeri 14 i Gamla stan i Stockholm. Och det är en sån himla fin historia runt det här garnet. Alltså så här. Sommaren 2020. När allt var upp och ner. Både i världen och i mitt liv. Så fick jag helt plötsligt ett mejl från Makeri 14. Från Stephanie som har Makeri 14. Där hon berättade att en kund till henne hade varit inne och bett att få köpa ett anonymt presentkort till mig. På en ett väldigt generöst presentkort. Och den här kunden ville vara anonym och vill vara anonym. Men jag skulle få komma in och välja vad jag ville ha för det här presentkortet. Och jag blev så rörd. Då bodde jag fortfarande på Gotland och det var en procedur att åka till Stockholm. Så jag visste inte riktigt när det skulle kunna bli av just eftersom det var svårt att resa då. Så. Men så flyttade jag ju till fastlandet. Det var ju fortfarande svårt att resa och ta sig omkring och så. Nu är det lite lättare. Och nu har jag varit i Stockholm och valt vad jag ville ha för det här presentkortet. Jag kände mig så rörd att någon ville ge mig det här fina och inte ville ge sig till känna. Jag tyckte att men det gör ju ingenting om man ger sig till känna, för det är ju det som är det vanligaste och det är ju så fint också. Men det här var så ovanligt så att det blev liksom väldigt speciellt och jag kände i den här tiden när vi kämpar om att synas hela tiden, många av oss och det handlar så mycket om att
reposta och tacka och credda och länka och sådär, vilket jag tycker är fint, för att vi hjälper ju varandra på ett sånt fint sätt och stärker varandra och så, och bekräftar varandra. Så att det finns ju väldigt mycket fint i det. Men jag kan också tycka att det här var en sån väldigt speciell och generös och fin gest att inte att vilja ge det här anonymt. Jag är i alla fall oerhört tacksam och känner att den här tröjan som jag ska sticka av det här garnet kommer att värma mig på många sätt. Jag tycker det är fint att vi har varandra i den här världen och att vi kan glädja och hjälpa varandra på så många olika sätt. Och var och en får hitta sitt sätt. Jag har börjat nysta på min fina ugglenystpinne från Nina, A Crafter's Tale, som jag tycker så mycket om. Så jag har nystat den första och nu ska jag ikväll leta reda på rätt stickor. Och så ska jag börja sticka en flättröja. Jag har hittat ett mönster som jag tror att jag ska använda, som jag just nu inte minns exakt vad det heter. Vi får se om det blir det eller inte, så jag kommer att berätta i nästa avsnitt. För då har jag nog satt igång. För det är svårt att hålla sig. Jag har börjat sticka flätor nu med den här koftan, så vill jag sticka mera flätor. Och det här blir verkligen en nöjesstickning för mig med sånt otroligt fint garn som jag har fått som en fin överraskningspresent. Och ja, för mig blir det så att stickning är ju både något som jag tycker är så härligt som på min lediga tid, men det är ju också mitt jobb på så många sätt. Och som designer så stickar jag ju mycket på mina egna mönster. Men jag håller fortfarande på att sticka mycket av andras designers mönster också, för att jag tycker att det är så fint på olika sätt. Och det ger mig olika saker. Det här blir en riktig ledighetsstickning med den flättröjan som jag ska börja på. Så jag hoppas jag hittar rätt stickor ikväll i min stora plåtlåda där jag har alla mina stickor. Ja, jag tänkte också berätta om 2 böcker som jag har med mig här. Den ena handlar om stickning och är på svenska. Den andra handlar mer om livet och är på engelska. Jag tror jag börjar med den här svenska fina boken som heter Färga, garn och sticka. Den är skriven av Anna Bauer och Eva Cetreus. Och Anna Bauer är ju stickdesigner och Eva Cetreus är väldigt duktig på att färga garn. Och de är duktiga på både att sticka och färga garn båda två, känner jag när jag har bläddrat och läst i den här boken. Den är så fin. Det känns ju som att det ligger i tiden nu lite att växtfärga garn. Jag har alltid tyckt att det har varit så intressant och provat lite grann så där. Jag är verkligen inte så värst insatt i det hela, men jag har alltid haft, alltså ända sedan barn har jag varit väldigt intresserad och provat lite här och där och gjort små färgkartor och provat med olika betningar och olika växter och tycker det är intressant att veta vilka växter som ger vilka färger och sånt där. Men jag har aldrig helt fastnat för det själv, för att jag tror att det är någon oro jag har i mig att färgerna ska släppa. För det har jag hört ofta och sett och märkt hos andra och sådär. För mig är det så viktigt att det är färgbeständigt. Såklart inte för alltid, ingenting är ju beständigt. Men jag tycker att det är så mycket jobb man lägger ner på stickningen. Och jag brinner ju för själva mönsterskapandet och stickningen och vill använda plaggen. Så att det är både processen och den färdiga produkten som är viktig för mig. Och så kan jag känna med det här också, att här är nog processen det här. Jag ser framför mig att stå med en kittel på en strand med andra människor som jag vill vara tillsammans med och färga garn med och göra det i en härlig miljö utomhus som man har liksom, samlat de här växterna tillsammans som man ska färga med och sådana saker. Men sen är det ju produkten också, målet liksom med det här garnet som jag vill sticka någonting med och använda, och då vill jag att färgerna ska hålla. Och det är ju en särskild kunskap i det som jag tycker är som
lika viktig, eller den är liksom som en stor del. Och det fina är att det såg jag direkt i den här boken, att här pratar de om det också. Och deras mål när de har gjort den här boken är inte bara att leka med färgerna, utan även att, för det är ju fint i sig, men även att ha kunskap om hur man gör för att få färgerna att hålla. Och sen så går de igenom olika växter som man kan färga med, här i Ljung till exempel. Och ja, det är en hel del fakta och beskrivningar om hur man gör. Och är det valnöt? Det har jag färgat med en gång faktiskt. Ja, mycket faktaspäckat och härligt skrivet. Sen är det ett avsnitt med stickbeskrivningar. Här är en kofta till exempel. Och det finns en kjol. Alltså kolla förresten, såna här. Helt underbara. Alltså det här, man är lite färgnörd. Det är ju underbart att få se allt det här härliga. Det finns en byxa till och med. Stickad byxa. Och jag är ju sugen på att göra den här kjolen. Den tycker jag är väldigt fin. Så att boken är ju bra på många sätt. Både om man är intresserad av att färga själv eller bara tycker det är intressant att se hur det går till. Men så är det ju också stickbeskrivningar som går att använda till sitt färgade garn eller till annat garn såklart. Så att det är en väldigt mångsidig bok på många sätt. Färgsprakande, inspirerande, faktaspäckad. Härlig bok helt enkelt. Jag är jätteglad för den. Och jag kan varmt rekommendera till er som är intresserade av sånt. Sen så har jag en annan bok här som heter Walking in Wonder. Som jag just nu är väldigt inne i. Jag läser och läser om och har olika bokmärken här på olika ställen. Jag tycker den är så fin. Den är skriven av John O'Donoghue som var poet och filosof och ja, han var många saker. En fantastisk man. Och han dog alldeles för tidigt. Men han skriver en hel del. Och jag har fler böcker som ligger och väntar av honom. Men den här fick jag av min vän Andrea när hon var hälsade på mig i somras. Och jag är alldeles jag är uppslukad av den. Av hans sätt att se på saker där jag kan känna igen mig så mycket. Och jag kan få nya infallsvinklar och sånt. Jag tänkte faktiskt läsa en liten snutt här, och det är på engelska då. Det handlar om rädsla. För jag tänker ju ofta, jag har sagt det här i podden förut också, att det mesta vi gör och tänker och handlar och sådär, det kommer utifrån antingen kärlek eller rädsla. Och att vi kan ju aldrig komma ifrån att vi blir rädda ibland i livet, men man kan försöka vända grunden till sina handlingar och beslut från rädsla till kärlek, så kan mycket vara vunnet, mycket kan hända. Och det är fint för att han skriver om det här också. Här skriver han om rädsla på ett sätt som jag tycker är så intressant. Han berättar en historia som är så här. The best story I know about fear is a story from India. It is several thousand years old, and it is a story about a man who was condemned to spend a night in a cell with a poisonous snake. If he made the slightest stir, the snake was on top of him and he was dead. So he stood in the corner of the cell opposite where the snake was, and he was petrified. He barely dared to breathe for fear of alerting the snake, and he stood stiff and petrified all night long. As the first bars of light began to come into the cell at dawn, he began to make out the shape of the snake, and he was saying to himself, "Wasn't I lucky that I never stirred?" But when the full force of light came in with the full dawn, he noticed that it wasn't a snake at all. It was an old rope. Now the story is banal, but the moral of the story is very profound. In a lot of the rooms of our minds, there are harmless old ropes thrown in corners, but when our fear begins to work on them, we convert them into monsters who hold us prisoners
in the bleakest, most impoverished rooms of our hearts. Outside these rooms there are glories waiting for us, but we remain transfixed in the panic of fear's awful falsity. Alltså, om vi kan släppa rädslan som kan hålla oss fången i rum i vårt inre, så utanför de här rummen där vi blir fångna av rädslan så finns det glories waiting for us. Om vi bara kan släppa den här rädslan som faktiskt kan konstruera, framkalla monster som inte ens finns. Det är väl en väldigt inspirerande tanke, tänker jag, på hur man kan försöka, när det går, att vända sin rädsla till någon annan öppenhet. Ja. Jag kommer att återkomma till den här boken många gånger, tror jag, Walking in Wonder. Och jag känner att jag knyter an till min pilgrimsvandring också, som jag känner hela tiden fortgår i mitt liv. Dels har jag inte kommit fram till Trondheim än. Jag ska ju gå färdigt Sankt Olofsleden nästa år för att nå fram till målet som är Trondheim och Nidarosdomen. Men jag känner att mitt liv är som en pilgrimsvandring där jag lär mig saker varje dag. Ja, just nu läser jag faktiskt flera olika böcker tillsammans med vänner där vi pratar om böckerna vi läser. Det känns väldigt utvecklande och fint att göra, tycker jag. Tack för att ni har varit med mig här i skogen, och tack till alla fantastiska patrons och annonsörer. Här ska ni få lite fin inspiration från de fantastiska annonsörerna som är med och sponsrar den här podden. Vi ses snart igen. Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Kamebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Kamebornia. A warm thank you for supporting Kamebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Kamebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.